Den som läser den här domen förstår att samhället ser allvarligt på den här typen av gärningar. Det är ingen tvekan om det. Och det är jätteviktigt för hur vi ser på de här brotten och hur barnen ser på de här gärningarna, de som faktiskt utsätts. Ett sexuellt övergrepp kan alltså vara en våldtäkt, även om det skett via nätet och förövare och offer aldrig var i samma rum. Det är innebörden av domen som meddelas vid Uppsala tingsrätt idag. Det är till exempel ett par flickor som har tvingats till att begå sexuella handlingar med djur. Och det har vi ansetts vara så kränkande att det då kan likställas med ett påtvingat samlag. Det är också i ett fall där det är en flicka som har tvingats att begå sexuella övergrepp på en annan flicka. Och den flickan har vi då ansett har blivit utsatt för en regelrätt våldtäkt. Mannen fick kontakt med sina offer via olika nätforum. Sen hotade han dem för att få dem att begå sexuella handlingar framför kameran. De utsatta ungdomarna bor i Kanada, USA och Skottland. Det är 26 flickor och en pojke. Och av de 18 polisen lyckats identifiera så var alla 15 år eller yngre. Mannens advokat konstaterar att hans klient erkänt och samarbetat med polisen, men tycker det är fel att han fälls för våldtäkt. Han har medgett omständigheterna. Han har i stort sett inte ifrågasatt någonting som har lagts honom till last, utan det här har varit en fråga om just en rubricering. Och där har vi varit av den åsikten att ur ett kränkningshänseende så är inte det här att jämställa med en våldtäkt, utan det är fråga om sexuella övergrepp mot barn och det är fråga om grova sexuella övergrepp mot barn. Förutom 5 fall av våldtäkt så döms 41-åringen också för flera andra sorters sexualbrott, bland annat grovt sexuellt övergrepp mot barn. Även om man säger att den här gärningen inte är en våldtäkt så är det fortfarande en väldigt allvarlig handling. Den heter någonting annat, men den kan vara precis lika straffvärd som om vi hade valt att kalla det för våldtäkt mot barn. Men åklagaren hade yrkat på våldtäkt i ytterligare 5 fall och funderar nu på att överklaga. Vi ser det här istället som en möjlighet att få det här prövat i nästa instans och se om det är här som tröskeln ska ligga. Ni kommer att överklaga? Det bedömer jag som högst sannolikt, ja. Domaren i målet var ju då lättad över att i alla fall vara över i första instans. Alltså det har varit en ganska tuff förhandling att sitta på. Det är mycket jobbigt material som jag och nämndemännen har fått titta på och bedöma. Så det är klart att det har varit tungt, det har det. Och det har ju även åklagarna och de utredande poliserna gett uttryck för, att det är ett väldigt allvarligt material att titta på.